Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig. Var och en till sin stad. Var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nazaret i Galileen upp till Judén, till Davids stad Betlehem. Betlehem. För att skattskriva sig tillsammans med Maria. Tillsammans med Maria. Maria. Sin trolovade. Sin trolovade. Som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda. Hon födde sin son. Födde sin son. Den förstfödde. Hon lindade honom och lade honom i en gruva, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet lyste omkring dem. Och de greps av stor förfäran. Men ängeln sade till dem: Var inte rädda. Var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje. En glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias. Messias. Herren. Herre. Och plötsligt var det tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud. Och på jorden fred åt dem han har utvalt.